Så, det här är lite förkunskaper. Vi hade ett it-quiz först när vi hade gymnasiekunskaper, fysik 1 och 2, matte 4. Det ska man i princip redan kunna. Vi gav lite hjälp för kursstart. Nu pratar vi lite om förkunskaper med stjärna från höstterminen. Det är alltså experimentell problemlösning, matematisk grundkurs, emirabel analys. Programmeringen kommer inte att ha direkt på den här kursen. Stjärna betyder att det här är behörighetskrav, att man måste ha genomgångna kurserna. Jag är medveten om att inte alla har hängt med på exakt allt på de här kurserna. Men, och en del av det jag ska prata om kan jag ha sett tidigare. Så i alla fall det här är saker som man inte måste kunna jättebra precis nu. Men som man kan öva lite grann och det finns lite hjälp för att klara det bättre framöver. Och en hjälp är att vi kan förstås titta i boken. Så slår man upp i kursboken i appendix C så står det matematik i urval. Betrakta det som en lista på användbara saker. Det är inga förklaringar egentligen om hur man ska göra någonting utan det står en samling formler, det kan vara bra att få en översikt. Titta, ägna en halvtimme de här dagarna åt att gå igenom kanske en del av kapitel C, till exempel appendix C1, C2, C3, C4, C5 och C6. Kommer du stöta på de här så kallade typografiska funktionerna, sekant och kosekant. De kan ni direkt ersätta med de här vanliga trigonometriska funktionerna. Så gå igenom den här listan, markera gärna formler du inte förstår vad de betyder. Fråga SIS-studenter eller räkneledare. Plugga inte in formlerna, men inte utom kanske någon enstaka väldigt enkel formel. Men kolla gärna att du hittar i formelsamlingen. Till exempel min kopia av Physics Handbook. Så vet jag vad jag kan slå upp de här formlerna. Jag behöver inte sitta och plugga in dem utantill. Ni får också ha ett A4-formelblad som ni kan skriva upp formler på. Så det jag ska göra nu är att prata om några koncept som kommer behövas sen. Inte alla som behövt på kursen. Men för att komma igång några koncept. Också för att när du sitter och tittar på det här kan du gärna ta en paus. Så att det där ska jag behöva repetera lite grann. Kanske försöka leta upp. Var är mina kursanteckningar? Var är kursboken? Och försöka koppla lite grann i början av den här kursen till de tidigare kurserna. På just de här poängen som jag ska prata om. Till exempel värdesiffror. Så ni bara har hört i gymnasiet eller i Fyga 15. Att värdesiffror är, om du har till exempel en sekund. Så har du en värdesiffra. Har man 1,0 sekund har du två värdesiffror. Och 1,00 så har du tre värdesiffror. Tumregeln är att om man har ett antal värdesiffror i uppgiften ska man ta det lägsta antalet värdesiffror att svara med. Men vi kommer att tolka det ganska brett på den här kursen. Om vi skriver en sekund så kan du själv tolka det som 1,0 sekunder eller 1,00 sekund. Det som verkar rimligt, du ska göra en rimlighetsanalys. Och det ska vi se i tentaexempel kommer ni att se hur det funkar. Det är inte så mycket bevänt med det. I boken står det att alla data i den här boken betraktas som exakta. Det betyder att man ska inte dra allt för stora växlar på det, men det betyder bara att man får själv bestämma lite grann hur många värdesiffror man tolkar det som. För tentaräkning ett litet tips. Avrunda inte allt för mycket mellansteg och lär dig helst hur du använder minnet på miniräknaren. Dimensionsanalys gick du nu in på Fyga 15. Enheter i vänsterled ska vara lika med enheter i högerled. Till exempel F lika med ma. Newton måste vara samma sak som kilogram meter per sekund kvadrat om det här ska vara meningsfullt. Som tur är det. I boken står också lite om amerikanska enheter som förut var engelska enheter eller imperial units. Pound och inch och sånt, det kan ni gärna hoppa över. En annan sak som ni gärna ska ta med er på den här kursen, ni har ju faktiskt gjort mekaniklabba många av er. Om inte på Fyga 15 så kanske på gymnasiet, men rullande cylindrar. Så försök tänka tillbaka, vad fick du på den här kursen? I den här labben, vad hände för er när ni gjorde labben? Slå gärna upp moment of inertia, tröghetsmoment på engelska Wikipedia där de har fina bilder på saker som rullar ner för lutande plan. Den approximationsmetod som vi kommer använda oss av har ni introducerat på emirabel analys. Det är Taylorutveckling, eller Taylor-serier eller Maclaurin-serier. Det betyder att f av x kan skrivas som en summa över lilla n av nth derivatan av f utvärderad i 0 gånger x upphöjt till n genom n fakultet. Till exempel resulterar här i, som vi ska göra en övning på sen, som den grövsta approximationen är sin x för små x ungefär lika med x självt. Det vill säga sin x, som är en ganska komplicerad funktion ändå, kan approximeras som en jättelätt funktion, den här räta linjen. Bara man är tillräckligt nära origo. Så för små vinklar, mätt i radianer, så kan man ha ganska bra approximation här. Och det är förstås att x är ju lättare att använda än sinus. Så det här är en förenkling som kan vara bra att ha. En lite mer komplicerad approximation är giltig lite mer längre bort från origo. Så den här tredjegradskurvan, x minus en sjättedel x kub, är en ännu bättre approximation än x. Den slutar också funka här borta någonstans. Men den funkar ju lite bättre än gröna kurvan som ni ser.
Det vill säga den följer den röda kurvan som är det korrekta svaret lite längre ut här än vad den gröna kurvan gör. Så det här är en bättre successiv approximation än det här. Och det finns ännu fler om man vill ha. Och alla de kommer från Taylors former. Vi behöver inte bevisen här, men en del känner sig tryggare av att gå tillbaka och titta på dem i sina anteckningar från MRAB-analysen. I trigonomi behöver vi grundläggande koncept som vinkelsumma, rättvinkliga trianglar, likformiga trianglar. Det kan gärna gå tillbaka och repetera. De här formerna kan man bra kunna utantill. Kosinussatsen och sinussatsen ska ni gärna veta vad det är. Det kommer dyka upp på den här kursen. I algebra ska man ha sett logaritmlagarna. Men vi inte kunna utantill återigen. Men förstå ungefär vad det betyder att ln x minus ln y lika med ln x genom y. Och e på ett ln x lika med x. PQ-formen har de flesta sett. Kanske lite annan form än det här. Men det är alltså bara formen för att lösa andra grads polynom. Som i det här fallet borde ha hetat ABC-formen. Derivator ska man ha lite koll på, kedjeregeln. Det är för derivatorn av en sammansatt funktion. Om man har en funktion som är f av g av x, som är en sammansatt funktion, så blir derivatorn av den blir först derivatorn av f med avseende på argumentet g. Sen inre derivatorn x med avseende på x av g. Så då blir det här f' gånger g'. Produktregeln ska man ha lite koll på. Det kan vara en bra övning att säga att kvotregeln följer från produktregeln och kedjeregeln. Så titta att du, om du inte hänger med på det här, så titta gärna att du förstår det här. Ta en paus och försök förstå den här ekvationen. Tanken här är att man ska kunna betrakta f genom g som f gånger 1 genom g. Och sedan använda produktregeln och kedjeregeln och få kvotregeln. Integralen av 1 genom ax plus b ska man ha lite koll på. Ni behöver inte plugga in det, men man ska ha känsla för att 1 genom x-integralen ska vara någon slags ln. Sen kan man ju slå upp den här formeln. Försök hitta en sån här formel i din formelsamling. Om inte annat så skriv upp den på ditt A4-blad som du får med dig på tentan. Så ska ni ha någon koll på att det här är lika med det här enligt logaritmlagen här då. Det här dyker upp på tenta från 2014 som vi ska prata mer om sen. Vektorer då. Vektorer har både belopp, en slags längd. Det är inte riktigt längd för det behöver inte vara i meter. Det kan vara i newton till exempel. Det behöver inte säga en längd. Men en vektor har både ett belopp, ett värde och en riktning. Så den här V1 här med fet stil är en vektor som har både en längd, hur lång den här pilen är här, och vilken riktning den pekar i. Som till exempel kan ange med en vinkel. I handstil brukar man ha en vektorpil på det här istället för att rita fet stil förstås. Man bör veta från gymnasiet hur man gör en vektorsumma. Så om man lägger grafiskt ihop V1 och V2 ska man veta att då gör man en vektorsumma så här. Så V lika med V1 plus V2 är den här heldragna pilen här, som vi kallar V. Man får den genom att ta den här vektorn och så flyttar den här vektorn V till exempel hit och lägga ihop dem grafiskt, så får man den här. Man kan också betrakta det som en uppdelning som man kan göra baklänges. Vi kan dela upp V i dess komposanter V2 och V1. Algebraiskt kan man göra det här så här. Algebraiskt alltså är motsats till grafiskt. Man kan skriva upp ekvationer för det här och manipulera dem algebraiskt. Så V kan inte bara dela upp som V1 och V2. Det kan delas upp som särskilda basvektorer i och j som pekar just i x och y-led. Och så har man vissa tal framför. Så det här v, x och v här är bara siffror. De har ingen riktning. Medan i och j har ingen särskild. De har bara längden 1. De är enhetsvektorer. Så man kan säga att här så bärs längden av det som står framför. Medan riktningen bärs av det här i och j här. Man kan uttrycka det här också som att v kan skrivas i komponenter som vx, vy. Och då ser man att summan av vektorerna kan man skriva som summan av komponenterna av vektorerna som utgör stora V. Hur multiplicerar ni ihop vektorer? Om vi vet hur vi plussar ihop dem, hur ska vi gångra ihop dem? Det finns två olika sätt. Ett är skalärprodukt. Skalärprodukten får man genom att ta längden V1 gånger längden V2 gånger kosinus av vinkeln emellan. Det är alltså ett sätt att gångra ihop vektorer. Tar man samma vektor istället för två olika vektorer här, så får man längden i kvadrat utan någon kosinus, för att kosinus av 0 grader är 1. Vi tar ett konkret exempel, så är arbete, som ni bör känna till lite grann förut, energiarbete är en skalär storhet, den har ingen riktning. Arbetet i sig har ingen riktning, det är joule. Medan kraften och sträckan som den verkar över har riktning. Och vi kan se att ett bra exempel är om man försöker bära ett objekt. Om man har tyngdkraft som verkar ner, att försöka bära objektet i horisontell led, i x-led. Då ska det bli, svaret ska bli att man inte behöver uträtta något arbete för att göra det.
Och det ser man här. Att om f är mg gånger minus k, det säger minus i z-led. Så blir skalärprodukten här, om man gånger ut det. Då kommer man göra någonting med k skalärt i. Men k skalärt i, längden av k enhetsvektor i z-led är 1. Längden här är 1. Men vinkeln är 90 grader mellan z och x. Så cosinus av 90 grader är 0. Så då blir det här arbetet 0. Det finns också ett annat sätt att gånga ihop två vektorer. Vektorprodukten, det ska vi prata om mer senare.